Tjena. Du, vi tänkte ta lite längre snack med dig här om inte bara det som händer på planen och, utan lite kanske mer om vem du är. Vi kan börja med en sån enkel sak som var du uppväxt någonstans. Jag är uppväxt i Stockholm, Märsta faktiskt. Så det är där jag är ifrån. Vad var du växte upp där? Det var roligt, det var fast mycket att göra. Det var det. Ja, man hängde mycket inne i stan i Stockholm och... Så när det inte var handboll så var man där inne och köpte kläder och kollade runt lite. Och så det var tuff men rolig uppväxt var det. Ja, hur är Märsta som plats att bo i? På den tiden var det väldigt lugn. Liksom vi såg till att det var en lugn och skön stad för alla. Jag trivdes väldigt bra där. Och det är där jag har mina föräldrar fortfarande. Och varje gång jag säger att jag ska hem så åker jag hem till dem. Så Märsta är fortfarande hemma. Hade du någon syskon? Vi är 7 barn i familjen. Oj. Mm. 2 killar och 5 tjejer. Och du är i rangordning eller? Nummer 3. Ja, nummer 3. Så jag har en storebror, en storasyra, sen kommer jag. Såna 4 yngre tjejer. Håller de på med idrott allihop? Ja, inte längre dock, men brorsan spelade fotboll. Eftersom min bror han håller på med kickboxing nu så. Min stora syster och min lilla syster som var 1 år yngre än mig, de har friidrottat. Men de höll på i 3-4 år, så lade de av och skola och allt. Så du är den som är elitidrottare? Jag är den enda i familjen som håller på elitidrott just nu. Men, hur var det? Blev du uppmuntrad när du var yngre att hålla på med idrott? Ja, det var det som var skönt. Att, trots att det är inte så lätt som invandrarfamilj med så många barn att hinna med alla barnen som håller på med. Men mina föräldrar, de tog sig tid och kunde inte farsan så var morsan där och kunde inte morsan så var farsan där. Så det var skönt och vi stod alltid upp för varandra och pushade och pratade och peppade varandra och att liksom man ska köra och hitta energi på något sätt. Och på det sättet tycker jag var väldigt... tursamt att när de la av så pushade mig att fortsätta och då tyckte jag att det här kanske kan bli någonting av det i alla fall. Så. När du gick i skolan så här, vad var den största idrotten när du växte upp? Alltså jag spelade fotboll där, jag började spela fotboll när jag var 8. Så det var bara fotboll som gällde och jag var 10 när jag tränade första gången handboll så... 10,5-11 där började jag på riktigt att spela handboll. Men det var inte den sporten för mig. Jag tyckte det var skittråkigt. Alltså de första träningen då så vi tränade oss att vi ska lära oss göra stegersättning. Tänkte en kille från förorten och har aldrig hört vad en stegersättning är liksom. Och, nej, då säger de, men titta hur de andra gör. Alltså de andra har ju spelat handboll sedan de var 5 och började liksom att stega. Jag bara, shit, hur ska det här gå? Och jag minns när jag försökte göra min första segersättning. Jag såg mig själv uppifrån och jag skrattade ihjäl mig under träningen. Jag bara, nej, jag ska inte spela handboll. Så jag sa till tränaren, bara, du, jag kommer inte imorgon. Varför då? Nej, men det här var skittråkigt. Jag tänker inte köra. Ja, men, 10 år gammal. Ja, jag var rak när jag pratade. Så han fortsatte, men kom imorgon och prova. Det här var första träningen. Ja, okej. Så jag kom dagen efter. Samma sak. Stegersättningar och kulager hit och kulager dit. Jag fattar ingenting. Jag bara, nej, jag ska inte köra. Ja, fortsätt. Men testa stå i mål. Ja, men killen vägrar ge sig. Ja, men jag ska försöka få tystband. Jag ställer mig i mål. Och den träningen, då tar man allt. Bara, fan, det här är kul ju. Ja, det tar fan. Sen träningen efter. Då hade man samma tur. Då tog man allt. Ja, men det här var ju... Jag ska ge dig en chans liksom. Och så på den vägen är det liksom. Och sen fastnade det liksom. Men när du då upptäckte att shit, det här går ju riktigt bra för mig. Blev det då en vändning över till att handbollen är någonting som är faktiskt roligt? Ja, det var ju mest för vintrarna körde vi ju handboll. Och sen så på sommaren så gick vi över till fotbollen. Så hela laget, det var ju... Alla spelade, vi spelade samma lag året runt, fotbollen på somrarna och sen så handboll på vintrarna. Men så kom det året när vi spelade pojk-SM. Mm. Då säger, samtidigt som vi hade liksom problem med fotbollslaget, många visste inte vad de skulle göra och om vi skulle satsa eller inte. För då tog de, alltså handbollsföräldrarna och... Han tog liksom tillfällig akt och tänkte, men
fotbollen går så där, grabbarna liksom vet inte om de ska satsa på det, då kanske jag kan trycka lite. Så vi hade ett möte och sa, men vi kan vinna SM-guld och för att göra det så krävs det att vi satsar fullt på handbollen. Och hur många är med mig på tåget? Jag tänkte SM-guld, jag räcker upp handen. Kollar runt, då är jag själv. Jag bara, oh, ja, ja. Men så fortsatte han att prata, sen fick jag med sig hela laget. Och så det året vi bestämde oss för att satsa på pojk-SM, då det året jag lade ner fotbollen. Och hur gammal var du då? Oh, 14 kan jag ha varit, ja, jag tror det. Ja, det är bra tag också. Mm. Om den ung kille som sitter och tittar på det här nu, målvakt. Vad skulle du ge samma råd till honom eller henne då att hålla på med fler idrotter? Jag skulle ge samma råd. Man ska aldrig, som ung ska man aldrig liksom stirra sig blind på just en sport. Har man möjlighet att köra liksom fler sport så ska man givetvis göra det. För det är inte säkert att bara för att du älskar handbollen när du är 10-15 betyder inte att du kommer gilla det när du är 16-20. Jag menar, testa. Du kanske är bättre på något annat också. Precis, så testa så många sporter som du bara hinner med och du tycker är roligt. Så länge det är kul så ska man göra det man liksom tycker om. Och sen när man kommer upp på det, då kan man, har man fler alternativ och liksom, att välja mellan. Jag hade fotbollen, bandy och handbollen och jag valde handbollen. Liksom. Men du tycker fortfarande det är kul själv? Ja, det är fortfarande kul. Jag, vissa månader så frågar jag mig själv, alltså, är det fortfarande kul? Ja, det är lika kul som när jag började. Är det lika kul idag? Men om man då tittar på hur roligt det kan vara dagen efter SM-finalen, då var det inte kul? Dagen efter SM-finalen, då var det mindre roligt. Det var de många tankar som gick i huvudet liksom. Och alltså mest, det jag tänkte mest alltså dagen efter, det var alltså, kunde jag gå tillbaka och fortsatt? För jag ville liksom gå in och spela igen och tre läkare in i rummet som verkligen sa stopp liksom. Sävehofs damtränare, läkare, han har ju haft i juniorlandslaget och U-landslaget, så han känner mig väldigt väl, så han var där också. Jag sa till Sigsjö och till Marcus och till en annan läkare som var där, så ge mig ögonlapp, jag vill in igen. Då kom Kurt Andersson och bara, du lyssna, så här är det. Och visar sig att trycket är för högt och du får en tillsmäll på samma öga, då kan du tappa liksom synen för allt det. Ja, men en SM-final, gör en bra säsong nästa år, så kan ni vara här igen liksom. Och när jag fick de här 3 minuterna och liksom verkligen tänka till, då kom ju smärtan börja krypa i ögonen. Hur ont gjorde det? Alltså det var inte så att det gjorde ont, det var med att jag inte kunde öppna ögat till det. Det var det som var, alltså hade jag haft ont och kunnat öppna ögat och se, då hade jag gått tillbaka och spelat till det. Det var det att jag inte såg någonting. Så vi åkte upp till sjukhuset och vi följde matchen där via iPhone och via länken. Hon ögonläkaren var helt galen. Bara, kan du sitta still? Liksom, för hon tittade med ögat och jag vände bicklen. Bara, men vad står det? Ja, men titta in i mikroskopet. Jag bara, jag är lugn. Jag har final då, som vi spelar. Ja, vi leder. Ja, det är lika. Bara, lika. Så sen till slut, när jag hörde att vi förlorar matchen, då får jag riktigt ont i ögat. Det var som att kroppen slappnade av på ett annat sätt och då kom ju smärtan efter signalen. Så när vi visade att vi hade förlorat matchen och det var besvikelse var det. Hur känns det, hur är läget idag med ögat? Läget idag med ögat, vad ska jag säga? Det går ju som... Du har gjort en operation nu? Jag har gjort 2 operationer. Första operationen var att jag hade fått en gråstarr i ögat som de äldre människorna får, men jag fick det av smällen. Och sen så att min lins fått en smäll och den blev dålig, så jag bytte ut linsen och tog bort den gråstarren. Och sen så visade det sig att trycket ville inte ge med sig, så var jag tvungen att göra en till operation, vilket jag gjorde i början på januari. Så nej, men det går ju åt rätt håll. Så den här veckan, jag började cykla och gymma lite lätt slutet på förra veckan, och den här veckan så är jag fullt bara med styrka och löpning och jag börjar lite lätt i målet och bara känna på bollen sådär, men det känns bra och det går åt rätt håll. Du spelar ju med skyddsglasögon. Tror du att du kommer fortsätta med det? Jag kommer köra med det. Det har blivit en trygghet för mig och
jag känner att jag tänker inte ta bort det, för då börjar man fundera för mycket och då blir det för många tankar när man väl spelar, så jag kör vidare med glasögonen. Och så det är inte stor sannolikhet att jag kommer få en sån smäll igen, men lika bra att vara på den säkra sidan och använda alla åtgärder man kan använda för att inte drabbas igen. Precis. När de flesta spelar fotboll, handboll, whatever, så har man alltid någon sån här grej man måste göra innan matchen. Vad har du för några grejer för dig? Alltså, jag börjar ju att sätta på mig från vänster till höger innan matcherna. Det är bara någonting som, så det är ingenting jag tänker på det, men det är liksom när det är match så måste jag börja från vänster och gå liksom. När det gäller att på sig strumporna, byxorna, allting börjar från vänster till höger. Och sen mina text innan vi har samlingen i omklädningsrummet. Men jag har tagit bort väldigt många måste jag säga. För i ett tag så var det extremt mycket man hade för sig. Och till slut, man var ju trött innan när man gick ut och värmde upp liksom. vad gjorde du då? Nej, så jag var tvungen att ha svettband. Och svettbanden måste jag ju, alltså jag vek dem på ett visst sätt. Jag var tvungen att sätta på mig dem alltså, en viss tid innan samlingen. Och det var tvungen att sitta perfekt i handleden och tröjan under. Det var liksom fixa tröjan så den satt på plats. Och sen över med svettbanden. Snurrade en antal varv. Och sen på, det var för mycket till slut. Jag bara, uff. Så det tog mig. Jag började med svettbanden när jag var 14. Jag slutade med svettbanden när jag var 21. Helt på 7 år. Ja. Men nu slipper du då? Ja, alltså det grejerna förra året så tejpade jag handleden för att komma från det. Komma från det liksom. För då kände jag, men nu har jag något typ som svettbanden. Då var det liksom att tejpa handleden. Och men det är mycket sådana grejer som gör en trygg. Hur kommer man ifrån det? Det är en svår fråga. Det tog mig väldigt lång tid och jag vet inte, det gäller att, för mig, jag började på träningen, alltså började med, men den här träningen ska inte köra med svettband. Okay. Ja, men det gick bra. Ja, men prova imorgon. Ja, men imorgon kanske det går sämre. Ja, jag kör. Så vart varannan träning och sen vart det två träningar i rad, så vart det tre träningar och så är det ingenting på träningarna och ska jag våga inte köra med svettband på matcherna? Ja, det är risky. Ja, jag provar en halvlek. Det gick så där. Jag måste köra nästa halvlek och sen så. Det är en process, det är det. Men så, alltså, målvakter, ni är ju ett särskilt släkte, sägs det. Och man märker det på att ni har massor sådana här små grejer för. Det ska sparkas i stolpar och det ska slås i stolpar och så här. Hur gör du för att, vad säger jag, under matchen gå igång? Så varje gång jag startar så, precis när matchen börjar så jag pratar med mina stolpar ju. Ja, men det är klart. Jag går ju, jag sparkar och pratar med stolparna, tar i ribban, går till nästa stolpe och det är liksom det vi, nu kör vi. Och Beutler, din målvaktskompis här, han blir ju fullständigt vansinnig när han släpper in, oavsett vad det är för mål. Är du likadan? Nej, när jag släpper in sådana här skitmål så försöker jag inte visa så mycket, för jag vill inte sända sådana signaler till motståndarna. Det är, ja, det är mer det här, so what? Ja, det är mer liksom att det var mål, men ut med den så tar du nästa. Och du fick den här gången? Mm, det är det. Och så på träningarna så alla har ju tur som gör mål, det är det. Ja, men det är klart. Så de blir förbannade på mig och säger, men någon gång så måste vi inte ha tur. Men jo, ni har tur varje gång. Det är det. Nej, men alltså man försöker hela tiden hitta ett sätt att inte visa motståndarna att man liksom att de har gjort någonting bra. Mm. Det är det. Så jag jobbar mer inombords än liksom utåt. Och när jag gör en räddning så då visar jag motståndarna för att de ska liksom känna min energi och mina krafter. Ja. Så de kan gå ner sig, men när de gömmer på mig så vill jag inte visa att de vill inte få dem att växa. Det är det. Okej, okay, men för att slappna av då, när du ska ta det lugnt, vad gör du då? Nej, hemma så läser jag mycket böcker, det är det. Kollar lite serier, läser böcker och bara tar det lugnt. Försöker bara vara. Det är svårt att, som så jag till exempel, jag har svårt att bara vara.
Så nu på senare dag så har jag försökt att lärt mig att bara vara, alltså vara hemma och bara vara, inte göra någonting och bara låta kroppen vila och återhämta sig och ta det lugnt. Men nu med läsning är att jag blir väldigt avslappnad, så det är väldigt skönt. Men du kommer ju från en tämligen stor stad i Sverige, Stockholm. Det är den största. Mm. Hur känns det att komma hit till Kristianstad som ändå är väldigt liten jämförelse? Jag måste vara helt ärlig, när jag kommer ner hit så alltså jag känner att jag blir mer avslappnad, det måste vara helt ärlig. Det är så? Ja, för hemma i Stockholm, du stressar utan anledning. Det är helt sjukt. När så fort jag kliver av tåget eller så fort jag kommer med bilen när jag ser skylten Stockholm, då bara känner jag hur bara hjärtat liksom bara ökar. Varför det? Alltså det känns som att alla i Stockholm stressar i onödan. Det spelar ingen roll, vi stressar, det är en stressstad. När man ute och går, när man är i Stockholm, du tänker men nu ska vi ha en lugn dag, bara gå runt och liksom, så märker du vilket tempo du har när du går, för att alla människor kommer med som jävla fart, bara vad fan har alla bråttom, så man hänger ju med liksom, och man gör sig som kille som jag vill inte, helst inte gå i rulltrappor, men i Stockholm det känns som att jag springer. Du måste det. Ja, då springer jag, då har alla bråttom, så när man kommer ner hit så nu kan man slappna av, och en liten stad, den är skön, den är lugn, det händer inte så mycket. Och men om du går ut här i Kristianstad, vad går du ut då? Om jag går ut och ja, om du går ut och tar en öl eller en pizza eller. Nej, jag har hittat en ny pizza, alltså favoritställe, det är La Finestra. La Finestra? Ja, de har fantastiskt goda pizzor. Väldigt tunna, alltså väldigt smakrik, den var ju alltså riktigt god. Så det är tips? Det är tips till er där hemma, så La Finestra, går dit. När du kommer hem och så vill du ha ditt, liksom, ditt favoritkäk, eller om du går ut på restaurang och så ska du beställa det absolut godaste du vet. Absolut godaste, alltså då vill jag mest ha alltså en köttbit och sallad. Liksom. Jag käkar kött och sallad på kvällarna. Så jag försöker få i mig så mycket kolhydrat under dagen, och sen på kvällarna så är det kött och sallad, och då är det ingen kolhydrater och mer proteinrikt. Liksom, och vad vill du absolut inte att de serverar dig? Absolut inte att de serverar, men det måste vara blodpudding alltså. Det är någonting jag har försökt, men det går inte. Det funkar inte. Nej. Är det namnet eller? Ja, både namnet och smaken och allt vad det innebär. Det funkar inte. Jag har försökt så många gånger, det går inte. Alltså det är så här, jag får så här kräk. Oh. Vad tänker du göra när du lägger av? För det gör du ju någon gång. Ja, det blir spännande. Jag menar, kolla Lavrov, han är 50 någonting. Och nej, men ja, någon gång ska man lägga av, men jag vill ju läsa vidare medicin, det är det. Men sen vad medicin innebär, det vet jag inte. Det är väldigt bred ämne att läsa, så jag ska fundera lite på vad det innebär. Ett tag så när jag var yngre så ville jag bli en kirurg. Jag satt alltid och kollade på sån här learning channel, hur kirurgerna snittar upp och jag tänkte där, men fan det här kan jag. Det här kanske, ja, jag tyckte det var intressant. Och än idag, nu efter operationerna i ögonen, liksom, jag bad dem filma och jag satt och tittade på hur de har gjort i mitt öga. Jag tyckte det var fascinerande. Det är ju lite märkligt. Det sjuka var att nu, alltså nu efter sista operationen, den tog en timme och 20 minuter. Så hade han redigerat filmen och skickat inte min mail. Så sitter jag och käkar frukost och tittar på när opererare ögat hade gjort, alltså världens frukost med köttbullar. Och så sitter jag och käkar köttbullar och tittar på. Så när jag är klar med filmen, då kollar jag på, har jag suttit och ätit köttbullar och kollar när han är på det med ögat? Och då jag kände inga kräkningar. Det var bara, ja, det är inte vem som helst som hade kunnat gjort det. Nej, det är nog väldigt få, skulle jag säga. Mm. Men du, det är ju. Nej, jag var helt inne på, wow. Oh, vad så han gjorde. Ja, när det stack till, det var det han gjorde. Ja, det var helt fascinerad. Mm. Det innebär, måste ju nästan innebära att du, alltså kirurgyrket eller medicin, är ju alltså, någonting för alltså dig. Någonting av det hållet, alltså jag tycker det är väldigt intressant. Men sen så när jag blir på, jag menar, lägga om handbollen när jag är 40 och sen ska jag börja plugga i 10 år, då är man 50 liksom, då har man inte så mycket alltså många år kvar att jobba innan man går i pension. Så du får plugga samtidigt som du. Ja, jag har kollat upp det där, just med medicin, det krävs, det är nästan ett heltidsjobb, och så det är antingen eller. Jag menar, ska jag plugga nu någonting när jag spelar handboll, så måste det vara någonting på distans eller någonting som man kan, ja,
någon utbildning på 2 år som man kan, som man har någonting att falla tillbaka på i alla fall. Vi hoppas ju att du är kvar i målet. Ja, jag hoppas det också. Så nu gäller det att bara komma tillbaka så fort som möjligt och börja rädda några bollar. Ja. Okej, okay, men som sagt, du har fått en hel del fans. Dels för att du är jävligt duktig målvakt, men också på grund av naturligtvis att du har blivit uppmärksammad. Hur känns det att du har en så stor skara fans där ute? Nej, självklart så man uppskattar ju sina fans och jag är tacksam och glad över att de tycker om mig på det viset. Och så det är bara tacka och visa ödmjukhet tillbaka och visa sin uppskattning till dem. Och jag menar, utan dem så hade man ju inte varit kvar i den här föreningen, så det är allt tack till dem, det måste jag säga. Du trivs i föreningen? Jag trivs fantastiskt bra i föreningen. Jag tror inte det ska mycket till att byta en förening inom Sverige, det måste jag säga. Det ska mycket till. Från IFK? Ja. Men är det något speciellt? Framförallt, nu står vi i den här arenan. Några meter bakom mig så går man rakt in till planen här. Hur är upplevelsen när man står? Jag menar, du är ju ensam kvar, så att säga. Och du har 5000 personer som alla hejar på dig. Hur är den upplevelsen? Alltså, det är svårt att beskriva med ord. Det är det här med att de säger att publiken, 8:e spelare, det är nästan så, alltså de lyfter den. Det känns som att, tänk dig som att när du laddar en telefon, du ser hur liksom batterierna bara alltså fylls. Det är så, när publiken står där och skriker ens namn, du bara känner liksom hur du får mer krafter och du blir starkare på något sätt. Det är svårt att förklara. Det måste nästan vara lite magiskt, va? Det är magiskt, det är det. Jag menar, jag bara kan tänka mig, alltså slutspelsmatcherna förra året, när det går lite halvknackigt, man gör en räddning och du hör ditt namn. Alltså helt plötsligt så känner jag, men nu kommer jag göra 5 räddningar till. Och sen gör du 5 räddningar till, du vet. Man bara, det är svårt att förklara, men det är en fantastisk känsla när man har det stödet från Kristianstad-publiken. Det finns inget bättre.